Under natten så har det värsta stormväder. Så det är typ det åskar och det blåste som fan. Men nu så ska vi gå och äta för vi har gått upp tidigt idag för att vi ska till Valletta. Nu så har vi kommit till Valletta. Oh jävlar, det har varit snö. Herregud, snart är nästa morse. Här ser för jävligt ut. Men ja, ska vi kolla runt lite. Det blåser som fan. Vi har nu bytt plats för att här blåser inte lika mycket. Så här är vår lilla utsikt. Nu så ska vi köpa biljetter till den här aslilla båten. Vi kommer dö. Och vi ska till Blå lagunen. Nu så är vi på båten. Alltså jag är livrädd. Jag är rädd för mig. Nu så går vi bara en liten runda på ön för att det var inte så jävla kul att bara ligga här. Och ja, här är inte jättefint. Men det går. Nu så ska vi äta och idag så ska vi äta på en annan restaurang här på hotellet. Så det blir Kina buffé idag. Nu så är klockan snart 11 och vi ska checka ut härifrån. Så vi har packat våra grejer. Sen så flyger vi inte förrän 8:45 ikväll. Nu sitter jag och väntar på mamma och pappa. Där är typ duschar på det här spaet som man fick lov att använda. Här kom pappa. Och Hebe. Nu sitter vi i lobbyn med våra väskor. Och väntar på vår taxi som vi ska ta till flygplatsen. Min nya mobil har kommit. Tagga. Nu så har jag äntligen fått min nya mobil. Pappa var hämtat ut den i morse. Så nu så har jag en innerkamera igen. Det är väldigt viktigt, mamma. Livet har räddat. Ja, det är det. Alltså, ni förstår inte hur glad jag är över att ha en innerkamera igen. Det är... underbart. Har varit jättetråkigt att snapchatta utan att kunna fota sig själv. Jag tänkte avsluta denna veckans vlogg faktiskt. Det gjorde jag inte förra gången. Men ja, ni har fått sett när jag har varit på Malta. Och sen nu i helgen så filmar jag inte det jag gjorde så jättemycket. Men ja, jag var på middag i lördags. Och sen idag så har jag bara sett på film med Oscar och duschat. Det är typ det. Eller jag och mamma såg typ på Leila Bakar eller vad det heter. Det
är det som har hänt och jag har redigerat den här vloggen. Men ja, nu så ska jag gå och lägga mig alldeles strax. Så ska jag exportera den här vloggen och lägga upp den. Och jag, alltså jag måste, jag har min gamla mobil här. Jag måste lägga över alla bilderna på en hårddisk. Men min hårddisk fungerar inte. Jag vet inte varför. Så det måste jag också klyda med. Men ja, jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här vloggen. Och så ses vi i nästa video. Hej då!